15 sekunder. Startbilen rullar, klart för start, lopp 11. Och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. 2 Florinju men öppnar bra för Falsik. Längre utifrån 4 Högstina Frida. 7 Lily Delund. 2 Florinju men har du ryggen nummer 1 Sweet Solway. Andra utvändigt för 3 Stommens Lisa. Galopp är det för 6 Rallyhjälten. 7 Lily Delund landar utvändigt 2 Florinju men. Tredje minut tar då 3 Stommens Lisa. Tredje utvändigt för 12 Hercule de Zayan. Fjärde utvändigt 9 Smileys. Fjärde invändigt 5 Dream on Spirit. 10 Bean Dragged Around avslutar fältet tillsammans med 11 Grimfrost. Då provar 11 Grimfrost via tredje. 500 meter gick på 1.14,4 och 11 Grimfrost som landar utvändigt 2 Florin Newman, ut i tredje också nummer 12 Hercule de Zayan. Tredje utvändigt för 4 Högstina Frida. 2 Florin Newman med 12 Hercule de Zayan på utsidan och er Peter Sadell tar hand om ledningen med 12 Hercule de Zayan efter 1000 meter som gick på 1.17,5. Prova från kön gör nummer 9 Smileys. Ut som andra häst i andra spår nummer 3 Stommens Lisa. Fortsatt via tredje nummer 9 Smileys. Ut i andra spår 6 Rallyhjälten. Fjärde invändigt för 5 Dream on Spirit. Tredje invändigt 1 Sweet Solway. Rygg på ledaren 2 Florin Newman och ledare gör 12 Hercule de Zayan. Provar i tredje gör nummer 3 Stommens Lisa. Med i dennes rygg nummer 9 Smileys. Rygg på ledaren är nummer 2 Florin Newman. 400 meter kvar till mål. Vi hade 12 Hercule de Zayan med Florin Newman i ledningen. Smileys och Stommens Lisa försöker. Men det är mycket långt fram till 12 Hercule de Zayan som jagar karriärens sjunde seger i den 27:e starten. Han leder med 2-3 längder nu när det är dags för upplopp i det 11:e loppet. Peter Sadell, han kollar höger. Han kan kolla hur långt bak han vill för han kommer vara först över mållinjen med 12 Hercule de Zayan. Då var resultatet klart i lopp 11. Här segrare nummer 12, Hercule de Zayan, Peter Sadell. Två blev nummer 2, Florin Newman, Bo Falsig. Och tre blev nummer 9, Smileys, Fredrik Claesson.
You'll be my sunshine. Give me nostalgic, you're a classic, classic. Deep on the sweet side, I'm a classic, classic. So come and rock your life, my jacket, jacket. And when you are coming, I'll go stop it, stop it. Shine. Yeah, go, go harder, harder. Push it, little farther, farther. Then make your mouth be a mother. Why feel the heat on my sunshine, come on the father. Shine. Won't you be my sunshine? Shine. Come away some of my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste up all my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine? Come and waste up all my precious time. Your sweet smile is always on my mind. Won't you be my sunshine? Light me up like the rays of the sun. Come out together, boy, come bring it, come. When me a rock, you are the beat of the drum. Kul är det, säger han, och Peter Sadell. Vinner det avslutande loppet. Grattis. Tack. Är du så bra på svenska så vi kan prata det nu? Ja, vi kan prova. Berätta lite om den här hästen. Han är ju segervan. Ja, men han är faktiskt lite special i stil. Men han är ganska stark och idag han blir bara bäst. Du valde att styra framåt ungefär ett varv kvar. Vad tänkte du då? Ja, där tempo kommer ganska lugnt och jag vet att min häst är ganska stark, så jag kör fram och detta blir rätt, tänker jag. Du är en glad ägare i Serbien. Oh, ja, han är min kompis. Jag kör många hästar till honom. Jag vann 2 serbska derby till honom, så han är min kompis, så han hickar varje år 1 eller 2 hästar här, så jag tänker att han blir glad. Grattis! Tack så mycket! Peter Sadell har alltså vunnit med Hercule Desajan. Hästen ägs ju av Tomislav Višnjić i Serbien. I left my job, my boss, my car.